På fritiden sitter han inte still. Han tränar och tränar så hårt det går. Han tränar ofta med sin pistol så att han blir bra när den behövs. Hjälp! Hjälp snälla! Behöver du hjälp? Behöver du hjälp? Ja, tack. Jag är död. Tack. Åh nej, jag måste gå härifrån. Amma monster, amma monster. Du ska dö. För alltid!